Idag, den 8 november, har vi mellanårsval i USA. Och för att ge oss lite information om vad det är för något och vad som står på spel så ska Dick Eriksson berätta för oss vad det handlar om. Ja. Mellanårsval, vad just är det för det. Någonting? Jo, om man drar det lite kort så är det 435 platser i representanthuset och en tredjedel av senaten, alltså 34 ledamöter, som ska väljas i natt. Mm. Och hur länge sitter de här senast? De har tvååriga mandatperioder, så det är väldigt tätt ju. Vartannat år så ska de väljas då i lokala distrikt i USA. Medan de här är ju då, senatorerna täcker hela delstater och de sitter på sexåriga mandatperioder. Det är därför det är en tredjedel vartannat år då som går till val. Och sen är det väl också val på lokala nivåer? Exakt. Vi har väldigt många val. Från den här, vi har också presidentval då, vart fjärde år. Och så den här nivån, federala nivån, delstatsnivån och lokala nivån. Och också community, alltså borgmästare och så. Så att det är många nivåer som går till val. Mm. Och hur påverkas här nu då presidenten Joe Biden av det eventuella resultatet? Precis, vad är det som står på spel? Det här är väldigt viktigt. För man kan fråga, vad är ett inrikesval i USA? Vad betyder det för oss? Så att säga. Men det betyder något eftersom det här valet påverkar presidentens position och makt. Mm. Så det som står på spel ytterst är just presidentens möjlighet att genomdriva sin politik eftersom han måste lägga fram alla sina förslag till senaten och representanthuset. När det gäller domare och ministrar och så, då måste han gå till senaten och då är det de som prövar om man godkänner de kandidater han har. Där har han alltså mindre makt än en svensk statsminister. Mm. För när väl Sveriges statsminister är vald, då bestämmer statsministern vilka ministerna ska vara. Ingen kan lägga sig i det, men presidenten måste gå till senaten och få dem godkända. Mm. Samma sak med domarna. Medan representanthuset har en mer tonvikt på budgetfrågor och lagstiftningsfrågor. Mm. Men visst finns det en allmän tendens i amerikansk politik att sittande president får parlamentet emot sig efter när han har suttit i två år. Exakt. Det brukar så här mellanårsval, och särskilt när man har en ny president, så brukar det bli en backlash. Att man förlorar ett antal mandat. Det ser ju ut att bli så nu också. Att Biden kommer att förlora en hel del. Va? Ja. Och viktigast är senaten. Just det. Och det här handlar väl om jämna delstater? Just det. Och här har jag plockat ut fyra av de mest jämna där opinionsmätningarna står och väger. Och i tre av dem så har demokraterna idag platsen och rösten och backar alltså upp Joe Biden. Och därför vill ju republikanerna ta de mandaten så att han förlorar den majoriteten. Och då har vi här en republikansk fotbollsspelare som står mot en baptistpastor då, som han nu har suttit några år i Georgia. Och vi har två tidigare justitieministrar i Nevada på delstatsnivån som står och efterträder varandra. Och deras karriärer har gått lite parallellt kan man se. Och nu står de mot varandra om att välja, medan då Catherine Cortez har då suttit sedan 2017 men utmanas nu då utav republikansk utmanare. Och i Arizona där är Mark Kelly, astronaut och nu då senator för demokraterna, utmanas utav en bästsäljande författare, Blake Masters. Och här är det alltså väldigt jämnt och republikanerna vill verkligen komma åt de här platserna för att få majoritet i senaten och därmed blockera Bidens möjligheter och styra. Men vet vi, innan vi går in, vet vi hur det ser ut här? Ser det ut som att de här republikanska utmanarna kan vinna? Ja, eller? Absolut. Mm. Okay. Men flera av dem låg dåligt till i sommar men har kommit i kapp i opinionsmätningarna nu under hösten. Yeah. Så att det är liksom 1% hit och dit och i olika mätningar. Så att det är väldigt jämnt mellan dem. Så det går inte att säga någonting. Och demokraterna försöker då naturligtvis att plocka mandat som republikanerna haft i senaten. Mm. Och den här stolen är tom i Pennsylvania. Den tidigare guvernören ställer inte upp för omval och då passar ju demokraterna på att försöka ta den naturligtvis. Och då har man utsett John Fetterman som sin kandidat och mot honom står Dr. Oz, en kirurg som startade ett tv-program som har gått i 13 säsonger. Mm. Som jag tror är förebild också till SVTs Fråga doktorn. Ja, men det är härligt att det kommer in människor som inte har varit politiker hela sina liv i politiken. Det är ju det som gör dynamiken så intressant i USA. Att det är, i och för sig, det är mycket jurister som blir politiker. Okay. Men det är väldigt många som har andra bakgrunder. Och inte minst just republikanerna så är det väldigt många som inte haft några politiska uppdrag
alls tidigare. Mm. Utan de utmanar nu då det politiska systemet och vill ändra på systemet. Mm. Du, vi skulle titta på någon film här tror jag med en kandidat som har ett speciellt problem eventuellt. Det är John Fetterman här då, att han fick stroke i våras. 2018 interview that you said, quote, I don't support fracking at all. So how do you square the two? I do support fracking, and I support fracking, and I stand, and I do support fracking. Det är många som anser att det är katastrofal debatt där han upprepade sig och fastnade i ord och så vidare, att han inte har återhämtat sig från stroken då, så det ligger ju honom i fatet. Just det. Det där var Pennsylvania, tror jag. Det var Pennsylvania då, ja, precis. Och mot Dr. O, som var en tv-personlighet som ju för sig lätt i medierna. Ja, det var lite märkligt att det var en doktor också på dessutom, ja, precis. Vad ser vi här då? Sen har vi då representanthuset där alla 435 är uppe till omval med mindre valkretsar då, därför är de mindre kända, så jag tar inte upp några namn här. Men då kan man sammanväga, eller Real Clear Politics har sammanvägt opinionsmätningar över hela landet där man har frågat, tänker du rösta på en republikansk eller demokratisk kandidat? Och då visar det sig att republikanerna har ju haft ett för republikanerna, högern är alltså röd i USA, det är förvirrande, men så är det. Hade ju eftersom Biden har skött, han tappade mycket när man drog sig ur Afghanistan och sen kom inflation och så vidare, så han tappade. Sen kom demokraterna igen här i augusti och det var jämnt. Men nu de senaste veckorna så har republikanerna dragit ifrån igen, och i snittet av alla opinionsmätningar när vi väger samman det över hela landet så leder republikanerna med 2,5%. Så att det är ganska givet. Jag tror att ingen tror att demokraterna kommer att behålla majoriteten i representanthuset, utan den går till republikanerna. Och då får ju Biden mycket svårare att få igenom sin budget, för då måste han förhandla med den republikanska majoriteten om hur budgeten ska se ut. Men vad vi ska komma ihåg som svenskar här, att i USA har man ju lokala majoritetsval. Ja, exakt. Så att det, exakt hur det slår vet man inte. Ja, men jag tror inte det finns någon som... Det finns många som hoppas naturligtvis att demokraterna ska vinna, men siffrorna pekar inte på det. Nej. Sen skulle vi titta på en speciell kandidat. Ja, här har vi också lokalval. Det här är Utah, och Linda Paulson ställer upp till delstatsförsamlingen i Utah. Och hon gjorde en sjöng, och den har blivit viral. My name is Linda Paulson, Republican and awesome. Love God and family and the Constitution. Linda, I got you. Name on the ballot for the Senate this year. My name is Linda Paulson, Republican and awesome. Love God and family and the Constitution. Love God, love my family, and I love my Constitution, and I love my 2A. Trying to take it, then I'm shooting. Democrats too woke, and that's why they always losing. If you vote for Linda, this is 12, don't be booming. Ja, all uppmärksamhet är ju bra uppmärksamhet. Ja, tror du att det här är en valvinnare? Eller vad tror du? Ja, vi får se hur det går för henne i distrikt 12 i Utah då. Just det. Det jag vill ju instruera att amerikansk politik är lite mer, det är lite mer fart i den. Alltså, människor, kandidater tar ut svängarna på ett helt annat sätt än i Sverige. Ganska sympatiskt faktiskt. Ja, jag tycker det, att man borde kunna både ha allvar, humor, underhållning, alltså att göra en bra mix av det där, tycker jag. Du, vi ska gå till Florida. Just det, precis. För sen har vi ju delstatsnivån när det gäller guvernörerna. För de har ju mycket makt i inrikespolitiken i USA, vilket svenska medier ofta glömmer bort. Va? De är ju sorts statsminister, kan man säga, i delstaterna. Och då ska man hålla ögonen särskilt på Ron DeSantis i Florida. Han kommer att vinna, det är ganska säkert. Frågan är hur mycket. Okay. För Florida har ju länge varit en jämn delstat mellan demokrater och republikaner. Men sitter han nu som guvernör? Och han sitter som guvernör och ställer upp för omval. Och vinner han nu omvalet här med en stor majoritet, då är han nästan krönt som republikansk presidentkandidat nästa gång 2024, vilket retar Donald Trump. Ja. Men har han sagt att han är redo att kandidera som president? Nej, han vill ju vinna valet i Florida, så att han kan inte prata om framtiden just nu, så att säga. Utan han kör hårt där, och han är också ledande politiker i att då locka minoriteterna, som ofta har varit, eller alltid varit, på demokraternas sida. Men nu kan det bli alltså så att en majoritet av spansktalande i Florida
rösta på honom och inte demokraterna. Också svarta har i större utsträckning gått till republikanerna, för man är inte för det här woke, det här med att kvinnor inte kvinnor och män kan, säger de att de är kvinnor så ska man bli... Den här intellektuella vänstern, ja, så att säga. Precis, den tycker ju inte minoriteterna om. Där är de ju mer kulturellt och socialt konservativa. Men om jag förstått rätt så är det här en konservativ republikan, men som har tagit tydligt, han har markerat tydligt från Trump. Precis. Nej, de var ju kompisar förut eftersom de båda är ju utmanare etablissemanget. Okay. Han är ganska tuff och hård. Okay. Han har till exempel skickat illegala migranter. Han har skickat i plan till Martha's Vineyard. Okay. Det är rikemans semesterort för demokrater. För att visa på att gränserna måste stängas. Vi måste ha koll på vilka som kommer in i landet. Mm. Så att han är tuff och hård. Men han är samtidigt mer då, vad man kallar det, intellektuell än Donald Trump. Så att säga. Utan han håller sig till det normala sättet att resonera. Och det är därför Donald Trump har synts nu den sista veckan, för att han känner sig utmanad. Ron DeSantis, som han gör ett väldigt bra valresultat, då kan man säga att Donald Trump är lite passé. Han blir då mer 2016 än 2024. Du, i den bevakning som har funnits i svensk media så handlar det ju nästan alltid indirekt eller direkt om Trump. Ja. Och om hans ställning nu. Är det likadant i USA? Handlar allt någonstans samtidigt om Trump? Ja. Det kan man säga. Att han har ju en oerhörd förmåga att skapa uppmärksamhet. Mm. Alltså det är ju hans stora styrka. Han skröt om det 2016 då, att han behöver inte lägga in så mycket pengar i valkampanjen, eftersom han var ändå, hans presskonferenser och tal trendes direkt i alla kanaler ändå. Därför att medialt var, ja, tittarna ville se vad han hittar på för någonting. En del tycker ju dumheter och andra tycker det är roligt att han utmanar gamla etablissemang, så att säga. Men och den uppmärksamheten skapar han ju fortfarande, men han är ju inte ny nu längre. Alltså, han är en tidigare president. Han borde steppa upp och framstå mer som en statsman om han ska komma tillbaka. Nu säger han att han ska ge besked nästa vecka om han ställer upp, och det är ju för att skapa, ta vad heter det, uppmärksamhet från Ron DeSantis den här veckan. Och en annan sak som uppmärksammas i Sverige, det är då de här kandidaterna som är trumpister, om man kan säga så, och deras förhållande, deras syn på valresultatet. Alltså om det fanns en Trump-seger som fuskade bort och så vidare. Är det här någonting som också diskuteras mycket i USA? Eller? Ja, framförallt är det vänstermedia som vill få fram det här, och även då tog Barack Obama när han gick in då i valrörelsen här, eftersom ingen ville ha Joe Biden på besök. Så Obama var ute och pratade om att det finns hot mot demokratin. Och det där är en ganska smutsig debatt. Och jag såg ett klipp, Joe Bidens presstalesperson, som brukar hålla presskonferenser varje dag i Vita huset, fick ju frågan, ja men du sa ju, sa någon journalist till henne då, att valet 2016 var fusk. Och det försökte hon smita ifrån. Ja, när Trump vann. När Trump vann. Så att det är en dålig stil i USA att man vill undergräva valresultat för när den andra vinner. Och det gäller inte bara Trump och republikanerna, utan det gäller lika hög grad demokraterna. Det var flera kongressledamöter som inte röstade för offentligt slå fast valresultatet 2016. Eftersom de ansåg att det var illegitimt. Ja. Så att den där diskussionen har alltid puttrat i USA. Den har aldrig nått högsta mediala nivå. Men nu lyfter vänstern upp det där för att skrämmas och härja. När har vi ett valresultat? Ja, vallokalerna stänger ju i svensk tid 2 i natt. Och sen börjar rösträkningen. Så att, möjligtvis att vi vet vartåt det lutar när vi vaknar imorgon. Mm. Okej, annars får ni göra som Dick Eriksson. Ställ klockan på ringningen i 2 i natt. Kanske inte. Men vi återkommer när vi har ett resultat. Ja, och det ska bli spännande att se. Tack så mycket, Dick Eriksson, för detta. Och tack för att ni tittar på Riks.